Tja! Niklas Jönsson heter jag. Jag har världens skönaste dröm om att få göra världens ungdomsfotboll mycket roligare och hälsosammare. Och den som framförallt ska hjälpa mig att göra det är SAI. Som givetvis är en artificiell intelligens som vi ska göra till världens smartaste fotbollscoach. Men för att SAI ska kunna bli världens smartaste fotbollscoach och supporter och rådgivare så måste vi samla in en massa ungdomsfotbollsdata. Vilket saknas idag. Men jag har under de senaste 2 åren byggt en software as a service som heter Sporter för att just lära mig hur vi kan samla in en himla massa ungdomsfotbollsdata. Inte bara från spelare själv utan även från deras coacher, deras föräldrar, eventuella scouter, agenter, camparrangörer och så vidare och så vidare. För att just ge SAI uppdraget att se till att så många som möjligt spelar fotboll så länge som möjligt och bli så bra som möjligt. Sen vet vi det att de allra flesta kommer inte bli proffs. Men vad vi ska söka se till det är att den här 10-12 år genomsnitt långa resan som ungdomsfotbollsspelare blir så himla rolig och så bra som möjligt. Så att även om man inte blir proffs så blir man ett fotbollsfan för livet. Den här nya livslånga resan för mig är egentligen en förlängning av min resa med det här otroligt sköna gänget i Maj FC som egentligen var min grabb Neo och hans bästa kompisar här i Sollentuna. Där jag lärde mig otroligt mycket på vad man ska och inte ska göra när man jobbar inom ungdomsfotbollen. Inte bara här i Sollentuna och Sverige utan även internationellt en hel del. Och när man tittar på det där så är min tydliga uppfattning att de allra flesta barn och ungdomar där ute i hela världen får långt ifrån den utbildning och support inom deras ungdomsfotbollsresa som de faktiskt förtjänar. Och lösningen på det, tror jag i alla fall, är att vi måste jobba med teknologin, inte mot den, för att göra ungdomsfotbollen mycket hälsosammare och roligare. Vilket innebär att det är många av oss föräldrar och tränare tycker att det här är ett jätteproblem, att det är för mycket tid i mobilen, eller det är klockor, eller det är glasögon, eller datorer, eller det är iPads, eller det är videokameror eller andra. Det är inget hot. Det måste vi göra till ett stöd för att göra ungdomsfotbollen ännu mycket roligare och bättre. Vi vinner inte matchen mot teknologin. Vi vinner matchen med hjälp av teknologin. Att få de här värdena att flytta samman. Och göra det på så vis ännu mycket roligare. Att träna och tävla inom just fotboll. Och när jag ger mig på och försöker sammanfatta det här så är min tydliga bild att det finns ungefär 300 miljoner unga fotbollsspelare där ute. Det är på olika nivåer. Som de allra flesta får alldeles för dåligt stöd och hjälp under sin ungdomsfotbollsresa. Det beror otroligt mycket på vart man bor, vilken klubb man tillhör och framförallt vilken tränare man har. Men givetvis också vilken familj, vilka vänner man har. Det påverkar jättemycket vilken utbildning man får och vilket stöd man får. Men jag tror vi kommer kunna lösa det så att alla i alla fall får möjligheten att få tillgång till världens bästa digitala fotbollstränare i form av SAI. Så alla får, eller så många som möjligt får tillgång till ännu mycket mer kunskap om vad man ska och vad man inte ska göra. Men givetvis utifrån varje individs personliga förutsättningar. För alla är vi olika. Olika är jäkligt bra, tycker jag i alla fall. Så ger vi bara SAI tillräckligt mycket individuell data om varje enskild individ så är jag helt övertygad om att SAI kommer bli världens bästa fotbollscoach. Sen ett annat väldigt stort problem som vi också kommer kunna lösa med det här, det är att det samlas redan idag in en himla massa olika data ifrån. Tränare gör det själva, man gör det i form av sin klubb, det är ligaarrangerare, det är cuparrangörer, det är camparrangörer, det är domare och det är scouter och det är agenter. Alla samlar in en himla massa olika data om olika spelare, klubbar och lag. Men allting sparas på olika sätt. Det är massa olika datasilos där ute. Så att genom att börja föra samman den här datan istället och se till att det finns ett ställe att spara den på. Där inte datan försvinner varje gång en ung spelare eller tränare för övrigt byter klubb. Vilket de flesta gör 3-4 gånger under den här fotbollsresan. Så skulle vi kunna lära oss så väldigt mycket mer av den här insamlade datan.
framförallt i vårt fall då, kan vi ge den här insamlade datan till SAI, då kommer SAI bli ruskigt smart och ändå en ruskigt bra coach också. Så sporter, software as a service för att just då på olika sätt, både av spelare, tränare, föräldrar, coacher, scouter, agenter med mera, samla in data på ett strukturerat sätt ner på varje enskild individ. Där varje enskild individ äger sin egen data, vilket är superviktigt. Lyckas vi göra det på ett bra sätt, vi får tillräckligt mycket data här, då har vi möjlighet att kunna bygga ett SAI med de teknologierna som idag erbjuds av några aktörer. Vi kommer välja att jobba med Google och Google Gemini med tanke på att allt det här har vi byggt i ett så kallat Google Cloud. Där det redan finns API för att kunna bygga artificiella intelligenstjänster. Då kommer vi kunna göra sajten världens smartaste och bästa fotbollscoach. Den målgruppen vi i huvudsak kommer rikta oss till initialt sett, det är tonåringar. Där träffar vi absolut bäst. Sen kommer vi lite spilla ner i de som är lite yngre och det kommer även vara en del äldre som kommer använda den här tjänsten också. Men tonåringar är kärnmålgruppen. Det sköna med dem är att de delar alla en och samma dröm. Det är att de ska bli professionella fotbollsspelare en dag. Sen vet vi att det är mindre än 1% som kommer att bli det. Men vad vårt uppdrag är, det är att se till att den här 10-12 år långa resan blir så rolig och så bra som möjligt. Att vi samlar så himla mycket bra data och sköna minnen från den här resan. Så att oavsett om de blir proffs eller inte, att när man är ett fotbollsfan för livet som jag brukar säga, så finns det alltid ett ställe att gå tillbaks till för att uppleva de här otroligt sköna minnena från de här 10-12 åren när jag spelade min ungdomsfotboll, vilket i många fall kommer vara de flestas bästas minnen från deras fotbollsspelande. Så kommer vi ha en otroligt attraktiv och bra tjänst. Sen är det ju så att även om det är tonåringar där de flesta kommer att bli fans, så är det ju några som kommer att bli proffs också. Och har man då använt den här tjänsten i ganska många år, ja då är i alla fall jag rätt övertygad om att då kommer man som professionell spelare fortsätta använda den här tjänsten också. Vilket öppnar upp en hel del andra intressanta affärsmöjligheter också. Men det räcker inte att bara jobba med de enskilda spelarna. Vi måste få med oss cirklarna runt omkring också, det vill säga familj och vänner, deras coacher, eventuella personliga tränare. Och om man kommer så pass långt så då kanske man blir agenter och scouter. Ja, men då behöver de också finnas där. Precis som att vi ska erbjuda funktionalitet för klubb, camp, cuparrangörer och domare att använda en och samma tjänst. Där vi tar in massor med data i olika perspektiv. Men vi sorterar upp det på ett snyggt och prydligt sätt. Så att det som är relevant för den enskilde spelaren, det finns tillgängligt där för den enskilde spelaren. Eller coachen, eller scouten, eller agenten om det så är. Så att SAI kan vara inte bara det världens bästa coach för de unga spelarna, utan det kan vara en jättebra assistent för de andra aktörerna i den här tjänsten också. Med tanke på att vi har så mycket bra data. Men för att göra den här resan, då tror jag det är jäkligt viktigt att man står med fötterna precis där man verkar. Och lyckligtvis så har jag en kille, en son, Linnea, som är jätteduktig på att spela fotboll i FC Köpenhamn. Vilket innebär att jag står mitt i det här och har följt den här resan i ganska många år. Och förstår de här unga spelarnas vardag. Vilket är viktigt om man ska bygga den här typen av tjänster, tror jag. Man måste också förstå dess komplexitet, vilket är ganska stor när man börjar gräva ner det här. För att förstå liksom hur det här liksom pyramiden ser ut. Det är ett komplext kontext, speciellt liksom ju längre man kommer på den här resan. Så blir det ganska många intressenter och ganska många aktörer runt de här enskilda spelarna som är viktigt att förstå. Precis som det är viktigt att förstå hur den globala fotbollsmarknaden ser ut, vilket som ni vet är gigantisk. Jag brukar säga det att om vi tar alla världens övriga sporter och lägger ihop dem, så är fotbollen, om inte lika stor, till och med större än alla andra sporter tillsammans. Det här är en gigantisk marknad. Och tittar vi på tillväxten som framförallt sker i Asien och även lite grann i USA de närmsta 10-30 åren, så kommer den här marknaden bli ännu mycket större. Våran product roadmap då? Ja, vi satte igång att bygga en prototyp, eller en MVP som vi kallar det för, i slutet på 2021. Och har kommit ganska långt på den här product roadmap. Mycket längre än vad vi trodde vi skulle göra med förhållandevis lite resurser. Men nu har vi kommit så pass långt att vi känner att men nu vet vi ungefär hur vi ska göra det här. Nu skulle vi vilja accelerera och skala det här ganska rejält framöver. Som tur var så har vi byggt det här i, som jag sa tidigare, i en Google Cloud-plattform, vilket innebär att det här är väldigt skalbart.
Och när vi tittar nu på att lägga till ett SAI, alltså den artificiella intelligensen, så visar det sig att det Google nu bygger med Gemini, så kan vi ganska smidigt integrera det med vår befintliga plattform. Vi behöver bara se till att vi får in ännu mycket mer data kring de här unga spelarna och deras tränare och scouter, agenter med mera. Så kommer våran SAI kunna bli riktigt jäkla smart till en relativt låg kostnad, tror vi. På frontend-sidan så har vi både iOS och Android-appar redan idag. Vi har också en responsiv webb så att vi kan använda det på massa olika devices. Hur funkar Sporter då? Ja, Sporter handlar ju mycket om att då samla in data, men också så att vi kan presentera och jämföra en himla massa data. Och vi har identifierat ett antal olika tjänster. Några av dem har vi redan utvecklat, så de finns redan. Men vi har några till vi skulle behöva tillföra för att göra det ännu enklare och smidigare att samla in en himla massa data. Inte bara för spelare utan även då för föräldrar, coacher, PT, scouter, agenter runt omkring som kommer ha sina egna användargränssnitt för att återigen samla in en massa data. Men givetvis också att vi kan då presentera och jämföra all den här datan. Där det kanske viktigaste är den här spelarbiografin, vilket givetvis finns en coachbiografi eller agentbiografi eller scoutbiografi. Eller som vi gamla gubbar som mig säger, ett LinkedIn-CV. Där man har sparat all sin yrkeserfarenhet och alla utbildningar man har gått. Det här är samma sak fast i fotboll brukar jag säga. Men det finns en feed, det finns dashboard, det finns leaderboards. Vi har byggt en algoritm för att man kan ta fram veckans, månadens spelare och månadens lag och så vidare. Vi har även byggt ett fantasy manager-spel där man faktiskt spelar då med riktiga spelares faktiska data för att ta fram veckans lag och tävla vem som då har bäst koll på spelarna i sin egen ålder i valfri region. För att se vem som är den bästa fantasy manager. Och sen kommer det finnas ett rapportverktyg där man kan vrida och vända på all den här insamlade datan på olika sätt. Vad man nu vill få ut av den. Så Sporter, samla in, presentera och jämföra en massa data utifrån ett antal olika perspektiv. SAI då? Ja, SAI blir ju en tjänst i själva Sporter. Den första versionen av SAI vi kommer se är en form av chattagent, det vill säga spelare, tränare går in och ställer frågor och får svar i en form av chattdialog. Version 2 kommer egentligen vara att baserat på vad det är för data en spelare, en tränare lämnar ifrån sig. Det kan vara att man gör en matchanalys till exempel. Då kommer SAI reaktivt baserat på den insamlade data. Men kanske också vad tränare, andra spelare, en scout tyckte om samma match. Göra en ännu större och kanske bättre utvärdering för att kunna ge en feedback till spelaren baserat på hans egen uppfattning om just kanske den matchen. Men också att det kan vara att spelaren är skadad, får ett knä i låret av någon anledning. De kommer förmodligen SAI kunna hjälpa till att identifiera att det högst sannolikt är den här typen av problem. Det skulle du kunna behandla och jobba med på det här sättet. Men givetvis ta kontakt med en professionell fysio för att få en korrekt bedömning på det där. Ja, ni förstår. För att sen i version 3 tror vi är en helt autonom och även proaktiv artificiell intelligens. Vilket tittar in i kanske en spelares kalender och tittar på att okej, där borta så har vi en viktig match att förbereda sig för. Okej, då är det extra viktigt framöver att du sover, de äter bra, tar hand om sin kropp och trimmar i ordning. Det är extra mycket inför att de ska spela just den där matchen. Där man kommer möta kanske den där vänsterbacken som har de här egenskaperna som du kanske kan slå i ännu fler delar genom att använda dina bästa egenskaper och så vidare och så vidare. Ja, ni förstår. Men återigen, SAI inte bara för enskilda unga spelare utan SAI kommer att ha ett jätteviktigt uppdrag också att hjälpa andra tränare att vara en typ av assistent åt coachen. Precis som SAI förmodligen kommer vara en jättebra assistent åt de som jobbar som scouter, eller de som jobbar som agenter eller de jobbar som klubbmanager. Där tror vi SAI kan göra ett superjobb också för att hjälpa även dem. Vad har vi lärt oss på den här MVP:n vi har byggt nu då? Ja, vi har kört lite build and ship and fail fast, vilket innebär att istället för att sitta i en sluten miljö med testgrupper så har vi så fort vi har byggt någonting ut med det live så har vi testat på riktiga användare för att lära oss vad som funkar och inte funkar. Vad vi då har lärt oss på den här resan det är att det räcker inte att bara belöna. Det måste finnas de som ställer till krav på att man över tid ska använda den här tjänsten och fylla på den med ny data hela tiden.
Det vill säga, det behöver finnas en tränare eller en PT eller föräldrar eller någon annan att också ställa krav på de unga spelarna. Att okej, du behöver liksom göra din dagboksuppdatering eller du behöver svara på din match eller träningskallelse. Du behöver utvärdera hur det gick på den här träningen eller matchen. Så att vi kombinerar belöna med att någonstans ställa krav. Biografin är otroligt viktig och det är framförallt hur den ser ut. Det är vad de flesta egentligen tonåringar verkligen triggar på. Alla vill ha en snygg biografi med schyssta bilder, ett spindeldiagram och givetvis en massa data om sitt fotbollsspelande. Det vi också har lärt oss, men vilket hade en ganska tydlig bild av innan, det var att det är individerna vi ska fokusera på. Vi ska inte, som många av våra konkurrenter gör, fokusera på klubbarna. Klubbarna har vare sig tid, pengar eller ofta tyvärr kompetens att börja jobba med den här typen av tjänster. De orkar inte med det helt enkelt. Medan enskilda individer, där finns det en mycket större vilja och framförallt betalningsvilja för den här typen av tjänster. Och med tanke på att vi vet dessutom då att både spelare och tränare byter klubb 3-4 gånger minst under den här resan i snitt. Så det är jätteviktigt att man håller ihop det så att datan följer med även när man då byter klubb eller byter lag. Så att inte den försvinner varje gång man byter klubb eller lag. Det vi också ser idag, den starkaste trenden är att video kanske är det enklaste att ta betalt för. Medans det som kanske särskiljer oss från våra konkurrenter, det är just tillbaka till det här med ägandet av data. Att det är individuellt, att det flyttas då mellan lag och klubbar. Till skillnad mot de flesta andra tjänster som är byggda för en klubb, vilket innebär att klubben också äger data. Men också att vi har ett mycket större 360 approach, vilket var en jätteviktig learning jag hade med mig på den här 10-årsresan jag gjorde med MyFC. Att man måste få upp helheten. Man måste få med sig föräldrar, coacher, PT:ar och när det dyker upp agenter och scouter och den biten också. Kan vi få ihop den helheten så blir den här resan så mycket bättre och så mycket roligare. Och är man lite smart hur man bygger den här teknologin så är det inte så jäkla svårt att göra heller. Tittar jag på hur långt jag har kommit bara på de begränsade resurser jag har haft hittills så är jag helt övertygad om att den här ganska ambitiösa produkt- och roadmappen vi har skapat, den är klart realistisk. Vem är det som har gjort allt det här? Ja, det är väldigt mycket jag själv. Sen har jag haft några fantastiska vänner som har hjälpt mig lite grann med själva managementdelen. Men framförallt har jag haft ett stort team i Vietnam. Vi har som mest 12 stycken. Sen har jag bantat ner det där för att jobba med de som då har varit bäst och effektivast. Till att idag så har jag faktiskt bootstrappat ner det på 2 stycken. Och det är de 2 bästa från dag 1 som jag har kvar. Som egentligen förvaltar och bugfixar lite grann i dagens system. Tills att vi är redo för att börja göra det här på riktigt och börja skala det här i en större skala. Där vi givetvis har tänkt till på hur ska vi liksom växa det här på ett strukturerat och bra sätt. Med rätt typer av resurser i olika omgångar baserat på hur vi ska växa och lansera den här tjänsten. För lansera den ska vi göra i många länder och vi gör den i en språkdriven modell. Vilket är också anledningen till att vi gör allting på engelska idag. Och det är inte bara för att vi ska gå till de engelskspråkiga länderna över världen i princip samtidigt för att kunna få så stor expansion som möjligt med så liten insats som möjligt. Men det är också för att AI-tjänsterna som byggs idag funkar mycket bättre än de engelskspråkiga. Så att ska vi använda de senaste och bästa artificiella intelligenstjänsterna så är det bra om all data finns tillgänglig på engelska. Det är också en viktig anledning. Expansionen kommer i huvudsak ske genom en mix av liksom PR, sponsorskap och sociala medier. Där vi vet att träffar man rätt bland tonåringar så blir det väldigt snabbt en stark viral spridning i ett globalt perspektiv. Och det är framförallt sociala medier som är nyckeln där, tror vi. Hur ska vi tjäna pengar då? Ja, som grund så kommer det vara en så kallad freemium affärsmodell, vilket är prenumerationer. Där givetvis de flesta kommer ligga på ett gratisabonnemang. Där vi tror att vi kommer att lägga på annonser för att göra skillnaden mellan gratis och betalning lite större. Så att det är enklare att konvertera från gratis till en betalvariant. Där vi tror att betalvarianterna kommer ligga någonstans mellan 5, 10 och 30 dollar eller 50, 100, 300 kronor svenska ungefär. Och beroende då på vilken funktionalitet, vilket innehåll egentligen man vill ha access till. Och givetvis hur mycket man ska använda SAI kanske framför allt. Kommer man få styra själv genom att man kan gå upp och ner med olika betalnivåerna. Givetvis ser vi andra intäktsvarianter där annonser är en, men olika typer av provisioner baserat på andra kommersiella aktörer som vi vet kommer redan idag är inne på den här tjänsten.
och vill kunna använda den mycket, mycket mer för att kunna ta betalt för sina tjänster. Och där ser vi att men där kommer vi kunna skära emellan och tjäna lite pengar också utöver våra prenumerationsintäkter. Men tittar vi in i 2027 någon gång så tror vi det att 9-10% av våra användare kommer vara betalande medan 90% kommer vara gratisanvändare. Och vi tror att det är vår plustjänst som kommer vara den stora och dominerande när det gäller intäkter medan provtjänsten är den som kanske då växer mest. När vi gör ett ganska avancerat business case på det där baserat då på 34 stycken heltidsanställda någon gång här i slutet på 2027 med en kundanskaffningskostnad på ungefär 320 svenska kronor så tror vi att vi behöver ungefär 17 000 betalande användare för att börja tjäna pengar igen. Sen hur mycket vi kan börja göra vinst sen, ja det beror givetvis på hur bra vi tar hand om och skaffar ännu fler sådana. Men ja, där räknar vi, kan vi räkna hur mycket som helst på. Men det är den bästa gissning vi har idag i alla fall. Och jag är ute och gör nu är det dags för oss att ta nästa steg med Sporter och börja lägga till SAI och skala upp den här produktutvecklingen. Så det behöver ta in lite mer pengar. Och då har vi bestämt i vår styrelse att vi ska pröva ta in någonstans mellan 5 och 10 miljoner svenska kronor på en värdering på 30. För att sätta upp ett större management och tech-team, eller ett litet management tech-team i Stockholm, Sverige först. För att sen bygga upp vad vi kallar för ett Sporter Labs, förmodligen borta i Vietnam om vi inte hittar någon ny partner att göra det med. För att börja skala vår produktutveckling och framförallt börja med kommersialiseringen av vår produktutveckling. Att SAI kommer vara en nyckelkomponent givetvis. För att sen börja lära oss hur vi kommersiellt sett börjar attrahera, rekrytera, behålla och liksom kommersialisera våra användare på ett smartare och bättre sätt. Sen så tror vi att vi kommer behöva göra fler runder för att göra den här tjänsten så pass globalt stor och lönsam som vi tror den skulle kunna vara. Ägare idag, det är i huvudsak jag själv, som har 3 fantastiska vänner, jag också fotbollsfarser som har hjälpt mig lite grann på den här resan hittills. Vilket jag är otroligt tacksam för. Så vårt erbjudande idag, eller i sommar ska jag säga, kommer vara att vi vill som jag sa då, ta in 5-10 miljoner kronor på en värdering av 30. De vi i huvudsak fokuserar på, ja men det är fotbollsfarser som mig själv. Det är lite gamla professionella fotbollsspelare som förstår den här problematiken. Är det också en del agenter som också ser det här. Precis som vi tror att Almi och några tidiga VC och startupfonder förmodligen kommer vara intresserade av det här erbjudandet också. Så vill du vara med på den här otroligt spännande resan och göra världens ungdomsfotboll mycket roligare och hälsosammare, så hör av dig. Så ska vi se om vi inte hittar någon roll eller lämplig finansiell lösning att vara med på den här resan. Tack för mig.